Okay. Vi ska titta på lägesmått. Jag vet inte om det finns exakt äh, ord för äh, arabiska och persiska och andra språk för lägesmått. Äh, men den som ingår i lägesmått, det finns ju tidvärde. Det finns som kallas median. Och det finns som heter medelvärde. Okej. Okay. Och typvärde är en flest. Det här är man kan se direkt, till exempel kanske ni har, ni har stöttat någonting att oj, det är nästan alla bär svarta denna gången. Så då pratar man om typvärde, vad som är uppenbarligen flest av alla. Okay. Medianen är, det kommer från midja, det är ju mitten. Vilket, vilket, uh, vilken, uh, vilket tal som finns i mitten. Okay. Och medelvärde är ju, uh, vad heter den? Med genomsnitt heter den. Så jag ska ge er en minut för att titta eh, på ert språk, vad det betyder, dessa, eller vilka, vilka ord som, som är i ert språk, i olika språk ni har. Okay? En minut, titta på dem. Fyra ord måste ni titta på. Lägesmått, tyckvärde, median, medelvärde. Well so good. Ok, vad er legge Mot po persiska? Du fattar det? Va wow, Ok, po arabiska? Hej. Okej. Okay. Tror ni. Och ni fattar det allihopa? Okej, okay. vad bra. Tittvärde. Är det någonting där? Ni kan. Och ni fattar, om ni hörde ordet så fattar alla vad ni pratar om. Vad bra, ni är lite tillväxtsamma. Okej, på persiska då, vad är typvärde? Okej, då är det inte riktigt, okej. Okay. Median, Medion vad är det på persiska? Nähe? bei depo arabiska kang khade sama alla fatardenar nogon protar onde ni wetwan di protar om oke okay. medel verde el erienom snit bei depo arabiska ada den kang khade don't press right? sa anden ba Alla fattar den. och Vad är det på persiska? Du fattar det? Okej, okay. så typvärde och median kanske är lite svårt, men medelvärde kan jag säga att det är lite lätt att förstå. Okay? Vi ska titta nu om vi förstår allihopa vad de menar i svenska. Då. Vi tittar på Jessica köper några lotter varje vecka. Det senaste året har hon vunnit följande summor. Som ni ser här, det finns 125, 25, 50, 1 000, 25, 100, 100, 100, 200 och 25. Så det finns 25, hur många stycken är det? Nej, fyra va? Fyra. Eh, finns 50, hur många stycken är det? Ebora N. Okay. Efin Sundra, hur mga Na. Tres Eh, Tundra, hur mga Na. Na, na, protar bora hur mga speaker nardom. Yogi ska inte räkna. ingenting. Ser ni det? Det finns 25, 1, 2, 3, 4. Fattar ni? Och 100 är 50, det finns bara en. Alla fattar? 100 är det 1, 2, 3. 200 är det bara ett. Och 1000, bara ett också. Alla fattar? Vad bra. Okay, värde är den flest som har jag sagt innan, vilken av dem som är flest? Hur mycket som är flest? Ja, då är det 25 kronor är värde. Det är den som hon har vunnit flest. Fattar ni värde nu? Vad bra, den som är flest det är den som är typ verde. Oke, okay, medel verde. Er at niska adera alting dan har. Alting dan har. Eh, alting dan har. Saat so, ni, ni osen dividera ni, ni hormonga da Hormonga ada. So, we can rekna hormonga. Fira, fem, seks, ku, otan, ni, yo, tiyo. De tiyo stiken. Ala fatar. Osen viska rekna hormike ada. Da r er hundra. Da er Det här är 300, det här är 200, det här är 1000. Fattar ni? Vad bra. har ni 1500, 600, 1650. Okej, okay, så i B i medelvärden nu, vi dividerar hur mycket var det totalt, dividerar med hur många är det så är det 165 kronor. Alla fattar? Det är den som heter genomsnitt. Okay. Medianen, medianen är jätteviktigt att ni måste ordna den först i storleksordning. Allihopa. Så vi har 25, 25, 25, 25, och sen vi har 50, vi har 100, 100, 100. Och sen vi har 200, vi har 1000. Eh, Bra. Och sen vi tittar på 10 dividerat med 2, alltså i mitten. Det är 10 stycken, det ska vara i mitten. Okej. Okay? Så vi ska titta, det ska vara det femte, men vi ska titta här nu. Den går vi ska ta bort de som är extrema, därför att vi ska titta den som är i mitten. Alla fattar? De här två är i mitten. Ser ni det? Okay. Det måste vara någonstans här som är riktigt mitten mellan 50 och 100. Vad är mellan 50 och 100? Precis, vad kan man göra? är adderar man det och sen dividerar med 2 så blev det 75. Så är medianen är 75 kronor. Okej, okay. då är frågan vilket lägesmått ger bäst bild av Jessicas vinster? Okay. Vi ska titta på vinsterna nu. Jag ska bara ta bort där, sudda Vi ska titta på hennes vinster. Tycker ni att det är 25 som berättar det bästa bild. Om vi tittar på A, tror ni att det är 25 som berättar den bästa bilden? Ungefär. Det är för lite. Ja men tänk på att hon, hon har ju vunnit 1650 totalt. Så det betyder om jag skulle titta här, jag har 0 här, jag har 1000 här. Så här är det 25. Tror ni att den berättar bilden? Nej, det berättar inte bilden. 165 då? Berättar den riktiga bilden. Det är svårt den här, det är inte så lätt. Men ni måste titta så här. Kom ihåg att 1000 och 200 de påverkar mycket resultatet. Okay? Men det är bara en gång. Ser ni det? Så Det betyder att om ni tittar på den här nu då. Den, I det här fallet, det är ju medianen som berättar, berättar. Därför att du har några här, du kan inte, du kan inte ge mer än 100 på något sätt i den här. Därför att det här tusen påverkar jättemycket i medelvärde. Det är därför man har fått 165. Så, ni ska inte använda, eller ni ska inte välja medelvärdet om det finns extrema siffror. ni när jag pratar om extrema? Antingen för låg eller för hög. så använder vi inte eh, medelvärde. Men om det är kopplade ihop allihopa, om det finns inte tusen där, då är det jättebra att använda eh, medelvärde. Så i det här fallet är det är medianen som ger den bästa bilden. Därför den där som är i mitten. Det kan inte hända att på tio gånger vinner hon hela tiden 165, det är inte möjligt på något sätt. Okay. Så det finns olika sätt som ni måste tänka på här nu. Sittvärde är bara för ögonen, ni ser bara ni behöver inte räkna någonting, ni ser bara vad som är flest. Medelvärde är det totala dividerat med hur många. Och sen det medianen är att ni måste ordna först i storlekordning. antingen från högst till lägst och sen tar ni i mitten. Men kom ihåg att ni måste eh, se till att ni får det i mitten. Om det finns fråga som här, vilken som är bäst, ni måste se till att det finns ingen extrema. Det finns ingen för hög eller ingen för lite. Så om det finns för hög, använd inte den. Om det finns inte för hög, använd medianen. Egentligen medianen är det bäst att använda. Nej, medianen, förlåt. Medelvärde är det som är bäst att använda i mycket, mycket sammanhang. Till exempel, uh, ja, vad heter den. längden till exempel. Längden av alla män i Syrien till exempel. Det är inte många som är för korta eller för höga kanske. Eller? I Filippinerna inte det i alla fall. Kanske i Kina det finns jättelåga och jättehöga. Den högsta vi har nu är ju en av dem. är ju den, uh, den längsta män som vi har nu är ju en av dem är i eh, Kina. Så det kan vara, att det, men de är inte många så de påverkar inte så mycket. Men de, de är som är i genomsnitt, till exempel Farouk längd, till exempel eh, Abdullamirs längd, de är i genomsnitt, om man ser så, kanske i Syrien. I Filippinerna är det inte min längd som är genomsnitt. lite högre än mig. Eh, jag kanske är det min som är genomsnittet, <laughs> jag Vi är ju så korta på Filippinerna så jag vet inte. Frågor hittills om det här? Ni har jättemånga, eh, inte jättemånga, ni har några som ni ska försöka lista ut eh, sidan till nästa vecka, tills på tisdag. Sedan, vad heter det nu? Var är jag? Det här är ju fel. Ja, här är den. Sidan 232 till 236. Uppgifterna 37 till 57. Och innan vi avslutar, jag ska bara berätta att jag har ändrat provet